de får bråttom. De tar sin spark och skyndar sig till brevlådan. Vad har du nu med dig? Och så skojar de ju ofta med en. Inga räkningar idag. Och då brukar jag tala om att jag delar inte ut räkningar åt dem. Utan kommer bara med rolig post. Och då tycker de är skojigt. Kärleksbrev brukar de vilja ha. Det bästa med mitt jobb är väl att man är sig själv. Man sköter sig själv. Man måste ju vara koncentrerad också när man sitter och kör. Kan ju komma någon rådjur eller älg eller rev skuttande. Ja, det är väldigt viktigt att alla har samma service som vi har inne i stan, även fast man bor långt ifrån. Speciellt om de har beställt något paket. Behöver de ju inte åka sina 5 mil enkel väg kanske för att hämta sitt paket på ett serviceställe, utan då kommer vi ut mer åt dem. Hej! Hej, Johnny! Nu ska du få paket. Sådär! Varsågod! Hej då!